Motala kliniken är en privat läkarmottagning i Motala som erbjuder en rad behandlingar. Alla behandlingar utförs av specialistläkare på en IVO-ansluten klinik. Låt oss ta hand om mindre kirurgiska ingrepp som godartade hudförändringar. Vi utfärdar olika former av läkarintyg, exempelvis för körkort, taxi eller idrottstävling. Utför botoxbehandlingar mot migrän och svettning samt mycket mer. Kontakta oss på 073 9190 725 för att boka tid för en gratis konsultation.